Jag tror inte att som minister att hon kommer att använda Jesus så mycket som frågespelare. För hon påstår ju själv i dagen vid något tillfälle att Jesus är förebilden i alla mina val, hade hon sagt. Mm. Mm. Så vad vet vi om Jesus egentligen då? Ja, vad vet vi om Jesus egentligen? Har du några kommentarer på Jesus? Okej, får jag? Ja, du får! Jesus förespråkar dödsstraff för den som smädar sina föräldrar och understryker detta genom att citera Mose som sa: "Visa aktning för din far och din mor. Den som smädar sin far eller sin mor ska dö." Så här förklarar Jesus för sina lärjungar att han är missnöjd med att lärjungarna kopplade ihop sitt glömda bröd med föreställningen att det fanns för lite bröd. "Varför säger ni att ni inte har bröd? Har ni inte fattat och förstått någonting? Är ni så förstockade?" Jesus förespråkar våld framför reson. "Nu ska den som har en penningpung ta med sig den, och den som är utan pengar ska sälja sin mantel och köpa sig ett svärd." Så här säger Jesus när Petrus påpekar att de lämnat allt för att följa Jesus: "Sannerligen, var och en som för min och evangeliets skull har lämnat hus eller bröder eller systrar eller mor eller far eller barn eller åkrar ska få hundrafaldigt igen." Jesus är bokstavstroende och pratar om berättelsen om Noas ark som om det vore en sanning. "Som det var i Noas dagar ska det bli under människosonens dagar. Folk åt och drack och gifte sig och blev bortgifta ända till den dag då Noa gick in i arken och floden kom över dem och gjorde slut på dem alla." Jaha, nu är vi igång här lite grann. En av de...